Min mammor och pappor med stökiga gossar, som ej sitter stilla och riven i klossar, som busar och stojar och inte presterar så duktigt som flickorna när de studerar. Var inte ängsliga, nu finns det bot mot pojkarnas spirande manliga hot. Med kemisk kastrering han blir lugn och fin, med en feldiagnos och en burk Ritalin. God jul, Ritalin.